Föredrag som ska handla om döden. Vi ska göra en resa genom hela den processen. Och när man fördjupar sig i det här så är det kolossalt spännande. Ämnet är faktiskt lika omfattande som det är spännande. Så det här kan av förklarliga skäl, av tidsmässiga skäl, kan inte bli mer en slags introduktion. Och förhoppningsvis så ska det inspirera till fortsatt egna studier. Och att vi får en liten känsla för vad döden är egentligen. Och den här bilden här har jag valt för att det är intressant. För den bilden till vänster, den känner ju alla igen. Det är från sjunde inseglet. Det är nu riddaren då i Max von Sydows rollgestalt. Öppna inte det där fönstret. Jag vill bli bra med den där stormen. Ja. Vi har alltså Max von Sydow där som gestaltar riddaren och Bengt Ekeroth som gestaltar döden. Där Max von Sydow då försöker köpa sig lite tid. Det är ju pestens tid i Europa. Hon pröser fram den där spelaren i schack, den klassiska repliken där. Och det illustrerar väl lite av vi människors förhållande till döden. Vi försöker ju, när man inte har kunskap om vad döden är, så vill man gärna till varje pris köpa sig liksom tid extra. Döden blir någonting kolossalt obehagligt. Men i takt med att kunskapen om döden ökar så illustreras den lite grann av bilden till höger där. De här tunga målen, de skingras och det blir lite lättare. Man får en djupare förståelse av vad fenomenet döden är. Att den är lika naturligt som att vara här inkarnerad på det fysiska planet. Och det här föredraget kommer då att gå igenom det är rätt många punkter, men jag ska försöka belysa det kort, beröra det kort. Medvetandet enligt materialismen och det levande väsens grundstruktur, själen, vad som händer när vi dör, och begreppet den första döden, och vilken värld möter individen när man dör, och så mellantillståndet / skärselden, och skyddsänglar, suggestion och första sfärens paradis, den andra döden. Och så resan in i Guds primära medvetande och mättnaden på den ljusa världarna. Och paningsakten och salighetsriket och reinkarnation. Så det är min målsättning att försöka hinna med det här då. Ja, vi får se hur det går. De här texterna på hemsidan, Valhems hemsida. Vi kommer kanske lägga ut det så småningom. Ja, då börjar man inte skriva av. Ja, nej just det. Jag kan lägga ut det sen så småningom. Men som sagt, döden är för de flesta människor så är det ingenting som man längtar efter, tvärtom. Och det här får ju då, det finns inget harmoniskt förhållande mellan människan och döden, till skillnad från djuren då, som har det mer organiskt enligt Martinus, ett mer naturligt förhållningssätt till döden. Och det här med förhållningssättet till döden är jätteviktigt, för det påverkar hela vårt förhållningssätt i djupa sätt i moraliska frågor och i etiska frågor, vilka val vi gör. Så att det är väldigt, väldigt viktigt att sätta sig in i vad begreppet döden är. Och framförallt så gör den människan mentalt ofri. Och det finns speciellt två faktorer som ligger bakom det här. Rädslan då för döden, som jag satt rubriken ut i som människans stora dilemma. Rädslan för döden. Och det första är då självbevarelsedriften. Människan vill i allmänhet inte dö. Det handlar liksom om att överlämna till varje pris. Och det här självbevarelsedriften, den sitter alltså, som vi känner till, sitter djupt, djupt förankrad i vår djuriska del av psyket. Och det är någonting som kommer att avvecklas i takt med att vi utvecklar en större och större humanism och en större förmåga till osjälviskhet. Och den andra delen är människans intelligens och spekulationsförmåga. Vi kan alltså göra oss en föreställning om våran kommande död. Vi kan spekulera och dramatisera den i princip hur vi vill. Och det här skapar ju då en mängd olika flyktmekanismer hos människan. Det visar sig i vårt förhållande till saker vi omger oss omkring. Hur vi förhåller oss till militär försvar och allt det där. Och nationalism och allting kommer in liksom hur de här två komponenterna samverkar i det där. Men djupa sett bakom det här är ju då den bakomliggande faktorn är ju urbegäret. Och man kan se självbevarelsedriften alltså som en förlängning av urbegäret. Och det är så fundamentalt. Martinus säger att urbegäret är den första formen av energi genom vilken jagets närvaro eller existens kan bli känd.
Och genom urbegäret är jaget rotfäst i materien och denna är jaget. Och urbegäret är det levande väsenets innersta väsen. Så det är alltså oerhört fundamental del av att det här att vara människa, den själsliga strukturen. Och människans intelligens och spekulationsförmåga ligger i huvudsak till grund för den materialistiska vetenskapens syn på vad medvetandet är och dess ursprung. För enligt naturvetenskapen så är naturen objektiv, icke-projicerande, mekanisk och själslös. Det vill säga, det finns ingen medveten avsikt bakom det som sker i naturen. Slumpen är en väldigt betydande ingrediens här. Och det mänskliga medvetandet är ett resultat utav elektrokemiska processer i hjärnan. Så kallade epifenomen, alltså biprodukter av denna kemiska verksamhet. Och detta får till följd, den här synsättet får till följd att alla subjektiva upplevelser reduceras till att vara en produkt av materia, alltså en illusorisk skenverklighet som inte har någonting med verkligheten att göra. Och konsekvenser av en sån här världsbild, det blir ju då att livet i djupa sätt är totalt meningslöst. Det finns ingenting som har något bestående värde. Det gäller att se om sitt eget hus. Och väsendet reduceras egentligen till någon slags marionetter i någon skuggspelsteater här. Och det enda som håller igång det här processen, det är liksom processen själv. Så att det där är en dyster en världsbild. Och den leder också till ett deterministiskt synsätt, det vill säga att det sker en oändlig orsak och verkan kedja då. Och eftersom subjektet inte består av någonting så kan det inte påverka det händelseförloppet, och det finns ingen fri vilja. Men då kan man ju också ställa sig den frågan, de som har den här så att säga, menar att det är så här, då är det alltså hjärnan som kommer fram till det här. Men det som hjärnan kommer fram till har ju ingen verklighetsförankring, för det är ju till syvende och sist en illusorisk uppfattning, och så gäller den inte. Så man kan ju fråga giltigheten i det här då argumentet. Men vad är det som gör att vi inte behöver frukta döden, och vad är det som den bakande fysiska organismen som säkerställer en evig tillvaro? Vad är det som gör att vi så att säga inte djupa sett behöver vara rädda eller frukta döden? Vi ska titta på vad Martinus säger om det här i jämförelse med naturvetenskapen. Vad fysiska tillvaron är för någonting. Martinus säger följande: den fysiska tillvaron är en andlig upplevelse av jagets övervinnande av den fasta materien. Men för att jaget ska kunna övervinna den fasta materien måste det existera en annan materia med vars hjälp det kan binda och behärska den fysiska materien. Och det är således individens tankemateria. Denna tankemateria behärskar individen dels genom automatfunktion och dels genom vaken dagsmedveten viljeföring. Och denna materia utgör universums allmänna materia i sitt fjärde tillstånd, nämligen det strålformiga. Det är alltså ett tillstånd som motsvarar elektricitet, radiovågor, kosmiska strålar etc. Vi är alltså primärt elektriska väsen med förmåga att genomtränga alla former av materia. Som Martinus har ju en helt annan synsätt på där jaget är det primära och materien är det liksom sekundära och underordnade. Så det är en avgörande skillnad, ett paradigmskifte som heter duga. Och det här gick Mikael igenom rätt bra igår. Men så här ser det alltså, det kosmiskt medvetna väsendet uppfattar det levande väsendet grundstruktur så här. Egentligen är ju grundanalysen väldigt enkel. Det är ett jag som vill skapa förmågan att någonting skapat. Men det där också, tittar man i detalj på speciellt X2-området så är det ju väldigt komplicerat. Naturligtvis ska jag inte fördjupa mig i det just idag här, men det ser ju då bland annat det här området som vi kan gå direkt över till det här, för det här är speciellt intressant för dagens föredrag. Nämligen den själsliga strukturen. Och Martinus pratar ju om själ. Inte så ofta, men det kommer ibland när han använder det ordet.
Men han skriver om det levande väsen och dess själ. Det undermedvetna andliga kropparna, alltså hela extraområdet här pratar vi om. Och det är det här som är centrala, alltså när det gäller själen då, jätteviktigt. Och få liksom grepp om det. Det undermedvetna andliga kropparna som är ute i dags- och nattmedvetande är det som i framtidens andliga vetenskap kommer att framträda som det är, som är själen. Så vi kan säga att det levande väsendet består av ett jag, ett övermedvetande, en själ och en fysisk kropp. Så man kan alltså se det här extraområdet, den själsliga strukturen. Alltså den är uppbyggd som ett organsystem i andlig materia och tjänar som ett redskap för omsättning av de sex undermedvetna energierna, instinkt, tyngd, känsla, intelligens, intuition och minne. Och det här X1 och X2 tillsammans med X3 utgör då alltså väsenets sanna medvetande apparat. Och det är den här kombinationen som gör att väsenet kan överleva den fysiska döden. Vi kan tala om det levande väsenet som varande en evig existerande företeelse. Den materiella vetenskapen, nu ser man ju bara den där fysiska. Ja, precis. Just det. Så att, ja, det här illustrerar ju då det levande väsenets kropp, det här. Här delen då, så att egentligen består, det levande väsenets extraområdet består alltså av en själslig struktur plus en fysisk organism som är förbundna med varandra genom en så kallad kopplingskropp som vi ska återkomma till sen. Martinus kallar också själen för individens egna fysiska tankevärld, hennes fysiska själ eller andliga fosterhinna. Och det finns, det ska vi också prata lite mer om sedan när vi kommer till begreppet den andra döden. Men så finns det ju en hierarkisk struktur här också, så att det går uppifrån och ner och förklarliga själ då, så att X2-området med alla de här andliga liksom skattkammaren av alla principer och lagar som möjliggör det levande livet och det levande väsenets existens kontrollerar ju så att säga hela det här extraområdet. Och de här X1 och X2 är ju eviga. De är liksom fasta i sin struktur. Medan X3-området är evigt föränderligt av förklarliga skäl, eftersom hela jagets livsscen är hela det här X3-området. Här utspelar sig hela livet så att säga. Och den är så evigt föränderlig. Och den själsliga strukturen kan så objektivt uppfattas som ett vibrerande kraftfält bestående av andliga strålar och vågor. Och det är det här kraftfältet då, extremområdet här, som jaget i form av sina manifestationer och sitt förnimmande utväxlar energi med parafysiska omgivningar efter den fysiska döden. Och något som är parafysiskt det är lika med att det alltså befinner sig i permanent strålform i materia. Ja, efter den genomgång då så har vi kommit till huvuddelen av det här föredraget som handlar om döden så att säga. Vi ska se då, ja, det är lite roligare än det faktiskt. Alla andra dagar ska vi det inte. Ja, vi ska se vad Martinus skriver om döden. Döden, livets största överraskning, det är ett citat som jag hämtat från honom då. Han menar ju att det är gudomens största present eller gåva till det levande väsendet. Och enligt Martinus är döden inte lika med utplåning. Det är en paradisisk upplevelse av den högsta kärleken, visdomen och allmakten. Och människan måste genomgå dödsprocessen två gånger. Den första döden är lika med avskiljandet från den fysiska organismen. Och den andra döden är avskiljandet från den lägre naturen. Det vill säga människans juriska sidor i mentaliteten. Allt det som är förknippat med den fysiska tillvaron. Vi upplever ju faktiskt det här med att dö som vi känner till då, varje natt när vi så att säga somnar. Så principiellt är ju döden och sömnen samma sak. Alltså verksamhetsmedvetandet flyttar över från den tyngdkroppen här till känslokroppen. Och vi befinner oss då i en värld av strålar och vågor. Och livsupplevelsen sker genom andliga elektriska kroppar som inte är bundna av tid och rum. Sömnen och dödens huvudsakliga funktion är att ladda batterierna och tillhandahålla en viloperiod från den fysiska tillvaron.
Det är alltså under sömnen sen att också just att reparera nervsystemet som är utsatt för en mängd påfrestningar under dagen. Och enligt Martinus kan nervsystemet, det vill säga hjärnan och det centrala nervsystemet, det kan betraktas som ett ledningsnät eller förbindelse mellan den andliga strukturen och den fysiska kroppen. Och mardrömmar och drömmar, det är ju då att medvetandet glider in och ut mellan den fysiska tillvarons erfarenheter och den andliga. Och mardrömmar motsvarar enligt Martinus upplevelsen i skärselden, det vill säga den befinner sig i någon cirkel som man så att säga inte kan ta sig ur. Men i grund och botten är döden och sömnen principiellt samma sak. Men det finns naturligtvis en avgörande skillnad. Och vad händer då när en människa dör? Ja, kort sagt så är döden den process som avskiljer den fysiska organismen från jaget och dess andliga struktur. Och det levande väsenets andliga struktur frigör sig nu alltså från den fysiska organismen. Det är ett överflyttande av förnimmelsorganen från den fysiska världen till den parafysiska eller andliga världen. Då står det på texten här. Den själsliga strukturens känslokropp tillvaratar nu förnimmelsefunktionerna och utgör nu individens dagsmedvetande kropp. Och samma själsliga strukturs tyngdkropp tar i övervägande del hand om manifestationerna på den andliga sidan. Okej. Vilken värld möter då människan när man dör? Rent subjektivt så upplever människan sin egen personliga andliga värld, sitt eget mentala livsrum, projicerat ut i omgivningarna. Subjektivt är den alltså mycket lik den värld som individen nyligen har lämnat. Och det består av flyktiga, lätta och verkligen osynliga materier som det levande väsendet med hjälp av sin själsliga struktur förtätar. Allt vad individen tänker och känner framträder blixtsnabbt i den omgivande andliga materien. Och den andliga materien återigen då är en värld av strålar och vågor. Och så det ena fantastiska scenariot framträder inför individen i naturliga plastiska former och storlekar samt i levande rörelser. Som om det skulle vara hemmahörande här i den fysiska världen. Och det här gör då att många människor initialt inte märker att de har dött. De är alltså helt fångade i sin egen mentalt skapta verklighet. Och det är alltså ingen skillnad på upplevelserna före och efter den första döden. De är stor utsträckning en upprepning av fysiska tankebanor med sådana detaljer och omgivningar som väsenet och tidigare var omgivet av under det fysiska livet. Och det här är då ett resultat av det som Martinus kallar för det fysiska vanemedvetandet. Väsenet framlever kort sagt en fysiskt betonad tillvaro. Och det som avgör här vad som det levande väsenet kommer att uppleva efter den första döden grundas i hennes moraliska och intellektuella kvaliteter, då dessa ligger till grund för hennes jordiska erfarenheter och levnadssätt, som nu alltså fortsätter i den andliga världen. Så är man skuldtyngd eller deprimerad så är det ett sånt yttre landskap som framträder framför en, och tvärtom då naturligtvis som man är i balans och mår bra. Så hela ens tankevärld blir alltså det landskapet man befinner sig i. Det är lite synd kan jag tycka att man inte märker när man dör. Ska vi tar frågorna, allt det där tankar efter så att jag hinner med allt jag ska göra. Ja, jo, det kan man tycka. Och de här strålarna och vågorna, de representerar alltså olika intresseområden. Och gemensamma intressen styr valet av umgänget på den andra sidan. Det betyder att man omedelbart kan komma i kontakt med personer som man inte har en själslig gemenskap med. Så det känns ju så att säga inte helt fel tycker jag. Man kan ju. Och Martinus menar på att det är så stor rörelsefrihet som vi har i den andliga världen att han jämför det alltså med den rörelsefrihet som vi har i förhållande till det som en växt har här. Så man kan ju föreställa sig vilka möjligheter som finns så att säga. Okej, då har vi kommit till det här mycket intressanta och potentiellt utmanande tillståndet efter den första döden som kallas för mellantillståndet. Ibland så kallar Martinus skärselden för mellantillståndet och ibland kallar han hela det här området för den här förgården till de andliga världarna för mellantillståndet.
Och det är en plats, eller snarare ett tillstånd, eftersom i den andliga världen så är, inget, så är det ju en värld av olika tillstånd istället för avstånd. Där tonar man ju som sagt in sig på den frekvensen som man så att säga vill vara och spendera sin tid och umgås. Och det finns en mängd olika naturligtvis beroende på vem man är och vilka erfarenheter man har och vad man har gjort. Men här kan man alltså inte gömma sig bakom någonting. Här blir man helt här syns man helt enkelt allt som man tänker och så vidare. Mellanstillståndet beskrivs som sagt som en förgård till de andliga världarna och som en avvändningsprocess från materialistiskt präglade tankar och känslor och en tillvänjning vid de lagar och principer som råder i de andliga världarna. Och det kan forma sig som en slags skärsel eller ett helvete. Men i samtliga fall här så kommer det här tillståndet, om man nu hamnar i en slags skärsel eller ett helvete, att upphöra. Då man så att säga helt enkelt ber om hjälp. Skyddsänglarna träder in och hjälper att suggerera bort det här klimatet. Men det ska vi återkomma till senare föredraget. Så är man alltså väldigt materialistiskt inriktad med makt, pengar och de här, det som förknippas då med de judiska mentaliteterna i oss, så kan man få det kämpigt alltså och svårt initialt. Samvetets betydelse för mörkret i mellantillståndet. Att den humana människan kan komma att uppleva ett skärseltillstånd beror på hennes samvete. Det är människans eget samvete som skapar de obehagliga upplevelserna. Och på det sättet kommer mellantillståndet att bidra till människans utveckling. Man kanske kan tolka det Martinus som sa att mellantillståndet utgör en slags komprimerad erfarenhetsskapande som levande väsen tar med sig då in på ett undermedvetet sätt och successivt försöker att undvika att hamna i samma situationer som då skapade det här, de här obehagliga tillståndet då. Och på sikt så kommer alltså det här då att minska och i takt med att humaniteten i oss ökar. Men alla människor behöver inte uppleva ett mörkt mellantillstånd. Därför att som sagt, efterhand som människan blir mer human och lever i överensstämmelse med sina ideal kommer det inte att finnas ett behov av ett mellantillstånd efter döden. En växande kunskap om döden medför att människorna redan före döden har bearbetat sina erfarenheter och neutraliserat de konflikter som de eventuellt har haft med andra människor. Så att med frid i sinnet och kärlek till sina medväsen så kommer enligt Martinus övergången till den andliga sinnet att bli som en mental soluppgång. Där man i en ljus värld mottas av familj och vänner som har gått före. Där man också blir instruerad utav dessa väsen hur förhållandena då är i den andliga världen. Och återseendet blir väldigt, väldigt, väldigt glad. Fyllt av kärlek, mycket kärlek och så vidare. Och sen allt som skapas på jorden skapas ju då på det andliga planet i strålform i materia först. Således också det riktiga människoriket. Och det har en stora fördel för att människor som i väsentlig grad känslomässigt och intellektuellt är på våglängd med detta rike då, detta mentala tillstånd, även om de inte har kosmiskt medvetande, kan under döden uppleva inledningen till detta rike och uppleva det som ett mänskligt paradis. Men som sagt, nu ska vi titta lite på, för nu kommer vi till en mycket intressant passage i den dödsprocessen, nämligen skärselden. I religiösa skrifter så har det i eviga tider beskrivits som en plats för ett gråt och tandagnissel och elände och elände och elände. Detta tillstånd är liksom synonymt med själva helvetet. Martinus ger dock en klar och tydlig bild av vad skärselden är för någonting. Vad det är för funktion och syfte. Han menar att det är en slags andlig smältdegel, en plats för utrensning av de lägre djuriska tankarterna i väsenets sinne. Och det är en absolut nödvändig plats, eller ett nödvändigt tillstånd snarare, för den ofärdiga jordiska människan på väg mot den här gästtillvaron i de egentliga andliga världarna. Martinus skriver i artikeln genom skärselden, och det är intressant att skärseldsupplevelsen egentligen inte kommer efter den fysiska döden utan före och under denna process. Nu ska vi titta lite på vad han skriver om det, för det är intressant. Det förekommer egentligen nu helt enkelt skärseldsupplevelsen bland annat.
Han skriver följande: men denna upplevelse skärselden då sker faktiskt inte efter döden, eftersom den baseras på tankar som har med den fysiska världen att göra och inte med de andliga världarna där livet efter döden försiggår. Men om inte skärselden upplevs efter döden, när upplevs den då? Den upplevs dels i den fysiska världen och eventuellt också i den första tillståndet efter att människan har lämnat sin fysiska kropp, men faktiskt ändå inte har dött från denna värld, eftersom man alltjämt befinner sig i den fysiska tankesfär jag i min analys kallar mellantillståndet. Oj, så. Väsenet har i detta tillstånd ännu inte dött från den fysiska världen och det har lämnat sin fysiska kropp eller sitt hölje. Men det måste lämna efter sig ännu ett hölje innan det glider över gränsen till den sköna upplevelsen på andra sidan graven. Och det tycker jag är intressant. Individen måste alltså lämna sig ännu ett hölje, ett tankeklimat som tillhör helt och hållet den fysiska delen av upplevelsen. Skärselden upplevs alltså i ett parafysiskt eller andligt rum som Martinus kallar för den fysiska själen. Och det är alltså ett andligt rum inom citationstecken som gränsar till det fysiska området och vars mentala tankebilder alltså utgör en fortsättning på den fysiska tillvarans intresseområden, beteendemönster som genomsyras av väsenets moraliska utvecklingsnivå och laster och svagheter. Det handlar helt enkelt om att väsenet upplever sin omgivning, upplever sig själv helt enkelt avspeglat i omgivningen. Det är en helt och hållet individuellt präglad och skapad värld. Upplevelseform som är individuellt från individ till individ. Ja, det finns ju olika typer av skärselsupplevelser som sagt som man kan råka ut för. Då kan man fråga sig vem eller vilka som löper den största risken att råka ut för en skärselsupplevelse. Jo, skriver Martinus, det är mycket fysiskt orienterade ateister och gudsförnekare som genom sitt intellekt och sina moraliska normer och sin ateistiska inställning kommer i beröring med ett stort område av konfliktmöjligheter. Det är alltså den gruppen som löper störst risk att få uppleva en skärselupplevelse. Människor som är följda av egoism, materialism, nihilism och så vidare. Och det som möjliggör en skärselupplevelse då, det är alltså motsättningen eller konflikten som uppstår i sinnet hos en person med en starkt orienterad självbevarelsedrift och den mer eller mindre nyväckta och känslomässigt understödda humana eller altruistiska ambitionen. Så det sker alltså en krock där. Men återigen, alla behöver alltså inte råka ut för det här. Och allra värst är de personer som har fastnat i någon fysisk eller psykisk last av något slag, någon urspårning, och som nästan dagligen eller oavbrutet ägnas åt den här verksamheten eller företeelsen. För i den andliga världen så tar alla de här onaturliga önskningarna och begären och de här perverterade tankarna som är förbundna med det här, vare sig det handlar om sexuell natur eller rå materialistisk självhävdelse, de tar alltså konkret form och framträder för individen i yttre visioner som skapar dess omvärld. Och människor som också ligger illa till, så att säga, för det är de som konsumerar stora mängder pornografi, sadism, krig, mord och dråp genom filmer och böcker och liknande aktiviteter. De här människorna tappar alltså till slut kontrollen och omdömesförmågan och hamnar helt i händerna på sina tankebanor. Och de kommer alltså att möta den omgivning som de själva representerar. Och likaså människor som är uppfyllda av hat, bitterhet, intolerans och konstant missnöje med allt och alla. Ja, det finns egentligen inga gränser för vad som kan upplevas. Och jag menar, det är soldater och personer som har skadats eller som har dött då i trafikolyckor. Hur upplever då individerna den här tillvaron? Ja, initialt så är den diskarnerade väsen så upptagna sina upplevelser i den första sfären att de inte märker den förändring som ägt rum efter den första döden. Men förr eller senare så uppmärksammar individen att någonting har hänt. Det blir en slags spökvärld. Omgivningarna är förändrade. Och det blir en slags spökvärld. Allt verkar ohyggligt och skrämmande och onaturligt. Individen kan inte genomskåda det faktum att upplevelsen är produkter av det egna medvetandet. Individen är fångad i sitt eget självskapta mentala fängelse som inte kan ta sig ur på egen hand. Och det finns då ingen objektiv tid i den andliga världen.
Så läsandet hänvisar till sin subjektiva tidsuppfattning. Man upplever att det här helvetet kommer att pågå i all evighet. En variant av skärselds upplevelse är den religiösa skärselden, som människor som tror att helvetet existerar som en konkret verklighet. Och en djupt troende människa kan då, som det står, genom sitt dåliga samvete att inte uppfyllt alla religiösa krav, bära på den djupt rotade rädslan att för evigt hamna i den brinnande ugnen. Och endast fruktan för det här kan då fälla utslaget. Och här målas också, så fort individen börjar tänka och känna dåligt samvete och man kanske inte har varit så god som man kanske borde ha varit, så kommer det som ett brev på posten, så att säga, de här också fasansfulla scenerierna som målas upp framför i naturliga, realistiska, plastiska formationer med djävulen då som centralgestalt. Och det här då är, som jag anser då, det här med den här helvetes tanken då, det är kyrkan som bär en stor skuld utav det i våran kulturkrets, som har olika anledningar då, och sett det som, dels har de ju trott på att det finns ett helvete, men har också sett det som ett väldigt effektivt sätt att hålla folk på mattan. Helt enkelt ett maktinstrument. Nu ska vi lämna det här lite dystra då. Och titta lite på bönen och skyddsänglarna. För den här andliga smältdegen som den skärselden utgör får individen att uppleva en känsla av djup hopplöshet, hjälplöshet, olycka över sin situation. Och i verkligheten känner väsendet den djupaste leda vid sig själv och allt vad det är och står för. Och till slut ropar individen på hjälp i sin själsliga nöd, och i det ögonblicket öppnas en mottaglighet för skyddsänglarnas påverkan. Det är grova drag vad som händer. Ska vi titta lite närmare på det. Skyddsänglarnas funktion och uppgifter är då att suggerera bort individens djuriska egoistiska sidor i medvetandet. Det sker en förlamning av de djuriska förnimmelsorganen. Och skyddsängelns uppgift är att gripa in när den nödställde i skärseltillståndet är mogen för detta. Individen suggereras till att tänka positiva tankar, och skyddsängeln för nu individen till den första sfärens paradiszon. Alltså vad som i huvudsak händer är att skyddsängeln träder alltså in och suggererar bort de djuriska sidorna. Och det sker en förlamning av de förnimmelsorgan som då ligger bakom det här djuriska tankeklimatet. Och när den nödställde i skärselden då, så att säga, ropar på hjälp, så träder skyddsängeln fram. Och den visar sig då för den nödställde med det utseendet som har den mest lugnande effekten på den som den ska hjälpa. Och den ska alltså påtvinga individerna föreställningar som kraftigt avviker från de föreställningar som den i skärselden liksom var upptagna av. Och sen med alla medel försöka hålla kvar den, och om det blir återfall också gripa in, så att det är en slags dragkamp. Och det är en verkligt djupgående process det här, genom att den här förlamningen av de här förnimmelsorganen, alltså den sträcker sig ända in till puberteten i den kommande inkarnationen, för då sätts det gamla tänkandet igång igen, det som låg till grund för den förra inkarnationen då. Men det här är så viktigt, för utan den här luttringen då som skärselden innebär, så skulle de här individerna inte ha annat än spott och spe över faktiskt för skyddsänglarnas verksamhet. För så hårt sitter de djuriska sidorna att de måste i princip krossas innan individen är beredd att lyssna till en annan röst än sin egen då. Och när det gäller skyddsänglar så berättar Martinus att vi alla i verkligheten är omgivna av både en eller flera skyddsänglar som hjälper oss då i olika situationer när, så att säga, det stämmer överens med vårt eget öde. Och skyddsänglarna upplyser Martinus vidare att de representerar så mycket olika utvecklingssteg. Det finns skyddsänglar från höga, väldigt höga andliga världar som har särskilt krävande uppgifter, alltså att beskydda världsåterlösare och världsåterlösningsmissioner. Och så finns det då skyddsänglar som rekryteras ur de jordmänskliga leden. Som jag pratade om tidigare, så kan en avliden förälder eller släkting bli skyddsängel för sina barn eller för sina nära släktingar. Men där kan det hända då att om till exempel man är skyddsängel för sina barn och ska råka ut för en dödsolycka eller någonting, kan det hända att skyddsängeln med större kvalitet, så att säga, tar över den här processen för att slippa, så att man som nybliven skyddsängel eller tillfällig skyddsängel ska behöva se det här då.
Och den som, när man kommer till den andra sidan, den personen som känner och vill verka som skyddsängel kan faktiskt få en konkret utbildning i bland annat suggestionens metod på den andra sidan. Och som ni ser så liknar alltså det här skyddsängels arbete det som vi vuxna och föräldrar har när vi tröstar våra barn. Det är i princip samma sak. Nu kommer till första sfären som paradis. I den upplevs den högsta lycka och glädje och salighet. Här kan man leva ut sina positiva fysiska intresseområden och materien lyssnar villigt till individens olika önskemål. Här finns inga moraliska konflikter, inget dåligt samvete och inga inre strider. Och primitiva naturmänniskor är också befriade från att uppleva den första sfären som en skärseld eller ett helvete. Och även mördade brottslingar och andra kriminella kan uppleva sin speciella form av paradis. Men här i det humana paradiset så är alltså individen som en mental sol för sina medväsen. Här upplever man då så optimala möjligheter för att förverkliga sina innersta drömmar. Och här uppfylls alla önskedrömmar som går i riktning mot humanitet och kärlek till sina medväsen. Hit kommer alltså konstnärer och vetenskapsmän också. Här finns det som sagt, viktigt att betona, inga moraliska konflikter, inget dåligt samvete. Här är det verkligen, så jordets rätta bemärkelse, en paradistillvaro. Och det inhumana paradiset, som då brottslingar och mördare kommer till. Där får de alltså leva ut alla de här sidorna sig själva utan att själva råka illa ut. Här kan man då stjäla och mörda obehindrat. De kan släppa hem säckar med guld till sina boningar och liksom allt vad det där. Och de går segrande ut varje strid och sådär. Som de så att säga har. Och hit kommer alltså till den här delen, det inhumana paradis, så kommer alltså personer vilkas önsketillvaro grundar sig på materialistiskt dråpinriktade ideal. Som där inkluderar Martinus köttätande, jakt och fiske, penningbegär, krigshjälte, de som önskar vara det, de hamnar där. Hjältedrömmar och filmstjärnor och riddare och vara adliga och sådär. De kan se fram emot en tillvaro här då. Och som sagt, de mest primitiva människorna, de lever ju alltså i kontakt med den djuriska moralen. Så att där är det inga, de hamnar inte i någon slags konflikt. De idealiserar till och med den här. De är helt befriade alltså från en skärseld. Och det gäller också djuren, skriver Martinus då. Där de får liksom hur mycket jaktmarker som helst och de kan ostört jaga och ha sig. Och den moderna civilisationsmänniskans paradisupplevelse. Alla människor kommer enligt Martinus att uppleva ett paradistillstånd. Paradiset gestaltar sig efter individens intresseområden och syftet med individens skapande verksamhet i paradiszonen är att vara till glädje och välsignelse för andra väsen. Och här ägnar man sig då åt sport, hobby, konst, litteratur, musik, vetenskap och forskning. Men grundtonen, och det är jätteviktigt, är behovet och lusten och drivkraften att vara till glädje i sin skapande verksamhet för varandra och helheten. Och här värdesätter man då alltså materiens möjligheter att skapa en idealtillvaro, men den kommer alltså i andra hand. Och här sysslar man alltså med andra människor, försöker vara till glädje och nytta för dem, till skillnad från skärselden när man sysslade med sig själv och sina egna intressen. Och här finns inget behov av att tjäna pengar heller. Utan här är det levande väsendets skaparförmåga i all kärlekens tjänst som gäller så att säga. Som är det som är det guld som glimmar. Det religiösa paradiset upprätthålls av de föreställningar som människor genom de olika religionsstifterna, deras lärjungar och förkunnare har mottagit genom århundradena. Oftast är det här paradiset framställt som en oas eller en stad i guld. Och här får då alltså den kosmiskt ofärdiga människan leva under sådana former där man är tillsammans med Gud. Man kommer att, kan leva och skåda från en sån hög utsiktspunkt som man efter sina förmågor då kan förstå i djupet av sin själ att allt är mycket gott. Och det kristna paradiset, jag har plockat ut en del plus ett paradis till som ett exempel. Det är liksom en idealiserad plats vars existens är positiv, harmonisk, tidlös och där är bara fred och välstånd som existerar.
Och i den eskatologiska läran, så läran om yttersta tingen, så är paradiset en hemvist för de döda där de kan leva ett gott liv. Det är det slutgiltiga målet. Och det islamska paradiset, som jag får illustrera det andra exemplet då. Det som vi kan se, så är den ju så, i stora drag så är det betoning på en idealiserad fysisk tillvaro med religiösa inslag. Här handlar det mångt och mycket om att tillfredsställa fysiska begär och lustar i all evighet. Vi ser då till exempel att deras hustru ska vara renade från all jordisk orenlighet. De ska alltså inte ha mens, och det ska då förbli sådana i all evighet. Och här ska vi äta och dricka av hjärtats lust. Och slutligen då, som pricken över dit här, vi ska ge de mörkögda, oskuldsfulla unga kvinnor som sällskap. Ja, man kanske skulle ta sig en sväng om dit. På vägen till den andliga världen. Ja, så det är mycket, mycket fysiskt betonat. Nåväl. Det uppstår efter ett tag en mättnad på det här då, naturligtvis. Det sker liksom ingen förnyelse. Upplevelserna blir till slut klischéartade. Och de flesta människor är mogna för den andra döden och resan in i Guds primära medvetande. Mer primitiva väsen somnar in efter mycket kort vistelse i den gudomliga världen. Och går i princip direkt in till sin minnessfär. Och det här är då, nu kommer vi till det här skedet med den fysiska fosterhinnan. Den fysiska tankevärldens fosterhinna som måste lämnas. Om det skriver Martinus så här, då är ett, jag ska se om det står där. Där har vi den. Då ett fysiskt foster befinner sig i moderlivet är omgivet av en fosterhinna eller ett fosterhölje. Och på samma sätt kan man säga att ett väsen som lämnar sin fysiska kropp och nu ska födas i den andliga världen, före denna födelse är omgivet av en andlig fosterhinna, sitt egen fysiska tankevärld, den fysiska själen, som det efter en tid befrias från, och först då har väsenet dött från den fysiska världen. Och här finns det då alltså en, i den här fysiska själen finns det någonting som har benämningen kopplingskroppen. Det är en jätteintressant företeelse. Kopplingskroppen kan då följaktligen beskrivas som ett organiskt system eller ett parafysiskt energifält, vilket tjänar som förbindningsled mellan den fysiska organismen och den själsliga strukturen. Alltså till en levande väsenets själsliga utrustning så finns en speciell kopplingsstruktur som finns inskjuten mellan den fysiska organismen och den själsliga organismen så länge som den fysiska organismen är levande. Kopplingskroppen är en del av individens parafysiska organism som tillhör då undermedvetande regionen, och den är mycket nära förbunden med den fysiska kroppen. Och det är en direkt orsak till att den fysiska kroppen är levande, då den säkrar och garanterar samspelet mellan den grövre materiella fysiska organismen och den andra sidan, och den mer utpräglad finstoftliga parafysiska organstrukturen och den andra sidan. Och de här är nämligen så olika inbördes att de kan inte samverka direkt, utan de behöver det här kraftfältet som ett mellanled. Och det här kommunikationen då mellan den här kopplingskroppen och den parafysiska verkligheten sker via hjärnan. Det handlar alltså om en omformning och en överföring, en omkoppling av den andliga världens strål- och vågformiga materier till den fysiska världens mer materiella partikelvärld. Så den behöver alltså det här som en slags mellanled, en övergångszon. Men den är också som den här kopplingskroppen är likhet med den fysiska kroppen, endast en intermistisk kropp. Den uppträder endast i det sammanhang som den är knuten till en fysisk organism. Och den här kopplingskroppen försvinner alltså inte i det ögonblick när döden inträffar. För den är nämligen så inrättad att den betjänar den tidigare fysiska organismen, har ett visst inflytande då på den upplevelseform som man har i den parafysiska världen. Och det levande väsenet är så att säga gammal vana. Känner sig förbunden med en organism som har ett speciellt utseende och en speciell prägel. Och väsenet förhåller sig till den parafysiska verkligheten som om det var en kopia, som vi var inne på, den tidiga fysiska världen. Det utspelar sig då i den här
tankesfären, det fysiska manomedvetandet. Men efterhand då, som väsenet befinner sig i den parafysiska eller andliga världen, så upptäcker den att den får mer och mer herradöme över de energiformer som finns där och hur man ska hantera den här världen. Och då sker en slags uppgörelse med det här, och då avstöds den här kopplingskroppen tillsammans med den själsliga strukturen och går långsamt sin upplösning till mötes. Men inte alla bilder, föreställningsbilder, går under när skyddsänglarna har gjort sitt arbete med den här förlamningen av de här förnimmelseorganen. Tvärtom så kan en del av de här materiekombinationerna föra en självständig robottillvaro. Och centralt är alltså den andliga kopian av individens ursprungliga fysiska organism. Och mer stabila såna robotmekaniska materiekombinationer kan under gynnsamma förhållanden bli synliga på det fysiska planet. Och det är det som har gett upphov till den här tron på spöken. Och ett spöke är enligt Martinus då detsamma som en själlös materialiserad tankebild, en andlig kopia av en ursprunglig fysisk kropp som består av automatiserade andliga materiekombinationer som på robotliknande mekanisk väg utför vissa väl inövade stereotypiska rörelsemönster. Så att där har vi förklaringen vad så att säga spöken är, alltså den del av det energifält som är knuten till den fysiska kroppen, som genom ett vanemedvetande då kan, och den kan också reageras stereotypiskt på beröring och sådär. Jag vet inte om någon av er har sett de spöken, men man kan föreställa mig att det kan vara en ganska omskakande upplevelse eftersom den är helt själlös och så vidare. Så att, det kan vi ta mer sen och prata om under veckan eller frågestunden. Och vad som hände sen då efter den här, när människan har lämnat så att säga hela sin fysiska tankesfär och allt som hör till det fysiska, ska gå in nu i den riktiga andliga världen. Det står inte så jättemycket vad som händer egentligen, hur den upplevs i formen, eftersom avståndet är så otroligt stort mellan hur vi lever här, och det är svårt enligt Martins för oss att göra en föreställning om hur tillvaron helt enkelt gestaltas i de världarna. Men det är intressant också att här slutar många av de traditionella religionerna. Här är deras paradis, här är slutet. Man går alltså inte vidare som Martinus gör, och det gör det extra intressant att läsa det här. Men han skriver så här bland annat då, för att få en liten bild av hur det kan vara. Om den jordiska människan plötsligt vaknade upp i denna tillvaro, skulle hon upptäcka att hennes organism, som skiftar form och färg med tankar och önskningar, skulle stråla i alla regnbågens färger och ge henne en förnimmelse av en evig tillvaro. Hennes kolossala överlägsenhet över materien skulle möjliggöra en korrespondens med omgivningen, kärlekens lovsång till den eviga gudomens ära, manifesterade himmelska materiens hänförande ljusflöde. Och inte ett enda väsen, varken djur eller människa, kan, som vi senare ska återkomma till, passera den gudomliga världen annat än i kraft av kärlek. De djuriska naturerna måste lämnas kvar i mörkets världar. Ingen kommer in här utan att ha bröllopskläderna på. Vi har alltså nu kommit till en passage i det här eviga kretsloppet och i den här dödsprocessen som är av en sån upphöjd natur att det är så svårt för oss att göra en föreställning av hur de här hemmahörande väsena förhåller sig, eller hur den verklighet som de lever in under. Men den här, lite information finns naturligtvis. Den här världen bebos och upprätthålls av väsen som är utvecklingsmässigt är lika långt framför mänskligheten som denna är framför djuret, växten och mineralen. Och det är så svårt att beskriva en sån verklighetsform för oss. Dessa väsen utgör de livsorgan som bär gudomsväsendets allra högsta och mest sublima medvetande funktioner. Den största skillnaden från den första sfärens paradisorn är den att de aktiviteter som äger rum i allkärlekens tjänst i Guds primära medvetandezon erbjuder på många fler uttrycksmöjligheter. Så det är en kolossal kraft och livskraft och skapelseverksamhet som pågår där av förklarliga skäl. Då kan man fråga sig, kommer alla människor in i det här verkligen då? Kan vi se. Och på det svarar Martinus då, ja, hela den fysiska reinkarnationen är ju baserad på en gästtillvaro i den gudomliga världen.
Ju mer den humana individen kan föreställa sig dessa världar, högre världar, desto mer får individen ut av sitt besök i den gudomliga världen. Och mellan de fysiska tillvaroformerna eller liven passerar väsena genom spiralens högre världar för att därifrån återfödas in i den fysiska världen. Så vi går alltså in genom hela det här som gäster i det här tillvaret, besöker vi då mellan de olika liven. Men dock efter en längre eller kortare tid uppehåll i den här fantastiska miljön så växer det fram en tilltagande mättnad på dessa ljusvärldar. Och det kommer alltså en punkt då det levande väsenet längtar efter en upplevelsemässig förändring. Och vad är det då för punkt så att säga man kommer fram till? Jo, en mättnad uppstår på de i längden allt för ljusa sinnesupplevelser som överstiger väsenets mentala förmåga att ta in och bearbeta. Det medför ett behov av förändring eller förnyelse av livsupplevelsen. Och här kommer kontrastprincipen in. Och den här processen sker då som en omedvetet och gradvis och upplevs som helt naturlig och mycket tillfredsställande process. För behovet av förändring och förnyelse av livsupplevelsen är så stor. Så att det här välkomnar individen. Och den punkt som väsen inte har nått fram till är salighetsriket. Och denna station är den sista stationen på vägen mot en ny fysisk inkarnations fullbordan. Livsupplevelsen bärs här av väsenens minneskropp. Det är en inåtvänd livsupplevelse bestående av väsenens egen erfarenhetsvärld. Och det sker en tillbakablick på de 3-4 senaste inkarnationerna. Och salighetsrikets tillvaroform betecknar upptakten till en ny fysisk inkarnation. Och hur uppstår då längtan tillbaka till det fysiska planet? Jo, insikten och förståelsen av de stora kosmiska orsak- och verkanssammanhangen bakom de 3-4 senaste inkarnationerna triggar väsenets längtansenergier. Väsenet längtar efter att höja sin utvecklingsnivå och därigenom uppleva en större förmåga att bättre kunna uppleva den gudomliga världarna och dess härligheter nästa gång. Och det som då möjliggör den här utvecklingen är då den här tillvaron i den fysiska världen. Där vi då så att säga lär oss moral, osjälviskhet och allt som tillhör som en naturlig ingrediens i de gudomliga världarna. Och slutligen då här, vad är det som möjliggör då att det diskarnerade väsenet kan knyta kontakten med det fysiska planet? Det levande väsenet längtar alltså intensivt efter att uppnå en högre förnimmelseförmåga som ligger till grund för kommande upplevelser i paradiszonen. Och väsenet förstår nu alltså till fulla avsikten bakom de här 3-4 inkarnationerna. Och tillsammans utlöser de här faktorerna en salighetsväsendet, en extas hos salighetsväsendet. Och det är det som Martinus har gett namnet salighetsrike, för att här upplevs alltså den högsta formen av salighetsupplevelse. Och den här salighetsupplevelsen som det diskarnerande väsenet upplever med insikten och förståelsen för det här och det kosmiska sammanhanget som vederbörande deltar i är besläktat med människan och djurets organism. Och det fysiska väsenet kommer i kontakt med salighetsrikets våglängd varje gång det uppnår sexuellt klimax. Och det är alltså det som kort och gott möjliggör för det diskarnerade väsen att återknyta kontakt med det fysiska planet. Det ska vi prata lite mer om lite närmare sen under dagens symbolgenomgång. Så att vi nöjer oss med att konstatera här då att det är en kontakt mellan de diskarnerade väsenens salighetsenergier och det fysiska parets salighetsenergier sker i orgasmögonblicket. Och de förbinder sig med varandra och vid rätt karmiska och utvecklingsmässiga betingelser. När dessa finns för handen kommer det diskarnerade väsen att inkarnera i den sammansmältade sädeskroppen. Och ska vi avsluta det här dagens föredrag med några Martinus citat där han förklarar inkarnationens förutsättning. Så det får bli avslutningen. Vi har sett att liksom växtorganismer uppstår genom frön, korn eller kärnor, så uppstår de animaliska organen och organismerna genom talangkärnor. Denna de animaliska organismernas fortplantningsmetod hör sålunda i verkligheten in under samma princip som de vegetabiliska organismernas. Utan dessa vegetabiliska och animaliska talangkärnors innersta psykiska struktur
Och deras rotfäste och förvaring i ödeselementet i övermedvetandet skulle sålunda all reinkarnation eller återfödelse vara en omöjlighet. Så det finns alltså inbyggt i den själsliga strukturen en slags evig självgående process. Perpetuum mobile i det här finns det. Jaget, övermedvetandet och ödeselementet, undermedvetandet genom vilket upplevelsen blir till dags och nattmedvetandet bildar alltså tillsammans evigt levande i det levande väsendet. Denna väsendens innersta struktur är i sig själv oavhängig av reinkarnation eller återfödelse. Det är denna väsendens eviga kosmiska struktur som skapar och ombesörjer väsendens reinkarnation eller återfödelse och inte tvärtom. Det evigt levande garanterar sålunda sig själv evig upplevelse och manifestation. Och här står vi alltså inför den verkliga eller absoluta analysen av det i Bibeln omtalade eviga livet. Så vi är alltså alla här, vi är alltså, och förblir i all evighet. Det som vi ser här, en evig treenig struktur med ett jag, med en skaparförmåga och någonting skapat i all oändlighet. Så, då tackar jag för uppmärksamheten här då. Så. Det var så långt sedan.